Hej Martina och Hans här. Idag så tänkte vi prata om det kollektiva medvetandet, vad det är för någonting, och vi kommer också gå in på vilka kollektiva rädslor som många av oss kan känna av just nu extra mycket. Och är du ny på kanalen så prenumerera jättegärna så att vi kan nå ut till fler personer. Och tycker du att det här är bra så dela jättegärna och tryck på gilla-knappen. Vi ses snart. Idag så tänkte vi prata mer om det här med kollektiva rädslor, och för att förstå det så vill vi börja med att prata lite om det kollektiva medvetandet. Det kanske är någonting som några av er har hört talas om, och vad är det då för någonting? Det kollektiva medvetandet är, man kan säga att det är en sammanlagd energimässig helhet av allting som finns här på jorden. Så alla våra sammanlagda tankar, känslor, den energin vi sänder ut, allt det här skapar tillsammans en helhet, ett energifält, och det här kallas för det kollektiva medvetandet. Och föreställ dig det här kollektiva medvetandet som ett stort moln eller som en bubbla. Och alla av oss har tillgång till det här hela tiden, och oavsett om vi är medvetna om det eller inte så hämtar vi ner information från det här molnet och vi sänder in information i det här molnet, så att man kan säga att man ger och tar från det här kollektiva medvetandet hela tiden. Och det innebär också att vi känner av väldigt mycket av det som finns i det här kollektiva medvetandet hela tiden. Kanske inte hela tiden, men är du högkänslig så känner du garanterat av kanske mer vad du tror. Så om vi tänker det här kollektiva medvetandet, det är alltså någonting organiskt, det är någonting som utvecklas och förändras hela tiden beroende på hur vi tänker, hur vi ser på saker och vilka val vi gör här på jorden. Så om vi tänker att vi har levt länge i mycket rädslor, då har det här skapat ett kollektivt medvetande där det finns väldigt mycket rädslor. Så är det många här på jorden som går in i rädsla samtidigt, är det många som lägger mycket fokus på rädsla, så är det också det här som skapas i det kollektiva medvetandet. Det här är väldigt spännande, och vi kommer komma in lite mer på hur det här också påverkar oss och också vad vi kan göra för att förändra det här. Så som sagt, är det mycket rädsla så får vi in det här i det kollektiva medvetandet. Och det kollektiva medvetandet är som sagt någonting som utvecklas hela tiden, och ju fler personer som går in i sin andliga uppstigning och som börjar förändra sitt tankesätt och tro på nya saker, uppleva nya saker, då förs den här energin in i det kollektiva och till slut så blir det en kollektiv sanning. Så ett exempel på det här kan vara om många personer tror att vi kan läka oss själva utan klassisk medicin med hjälp av kanske bara energihealing. Ju fler personer som tror detta, då förs den energin in i det kollektiva medvetandet, och vi kommer märka att vi kan läka oss själva med hjälp av healing, och fler kommer tro på detta och fler kommer märka att det faktiskt fungerar. Men är det så att det kanske bara är 5% av jordens befolkning som tror att vi kan göra någonting, medan 95% tror att vi inte kan någonting, att det är en omöjlighet, så kommer det vara väldigt svårt för de här personerna som försöker göra det här, därför att det är så liten del som tror detta, och det är också det här som skapas och manifesteras i vår fysiska verklighet. Så ju fler personer som tror på någonting, ju fler personer desto mer människor helt enkelt som ändrar sin uppfattning, så kommer också jorden förändras och allting som händer på jorden kommer att förändras. Ett annat exempel på detta är att många människor har väldigt mycket föreställningar om vad som går och vad som inte går. Vi kanske har en idé eller föreställning om att vi måste jobba 8 till 5 varje dag. Vi kanske tror att vi måste lida för att komma framåt på ett visst sätt. Vi kanske tror att vi måste vara på ett visst sätt för att bli accepterade i samhället och så vidare. Så alla de här föreställningarna är sånt som tillsammans har skapats och blivit som en kollektiv sanning helt enkelt. Så det här är någonting som vi blir påverkade av jättemycket och som vi känner av väldigt, väldigt mycket.
Ja, och när vi föds bär vi med oss både individuella rädslor och kollektiva rädslor. Så det innebär det som du har varit med om i tidigare liv individuellt som person kommer du ta med dig energimässigt och det du har varit med kollektivt. Så har det till exempel skett något i historien, då kommer du bära det inom dig som ett kollektivt minne i din energi. Så där är det till exempel stora saker påverkar mycket och intuitivt så har vi känt in att andra världskriget har påverkat väldigt mycket människor över hela jorden. Och också Jesus korsfästelse. Och andra världskriget var ju det att det påverkar ju dels i krigsområdet. Och det var ju delvis i Tyskland men också andra delar av världen. Och det var också väldigt uppmärksammat på den tiden. Det var då media började komma ut. Så att det var mycket med radio och sånt. Så mycket människor över hela världen visste om att det här skedde. Och när de visste om det så blev det en lågfrekvent energi som folk tog upp. Folk var ju rädda över hela världen att det här skulle sprida sig till olika länder. Så att från Europa, det var till Japan och Amerika och sånt. Så det är väldigt, väldigt mycket kollektivt. Så att människor var väldigt mycket, han gav upp hoppet och sen tog det 10-15 efter andra världskriget innan liksom det kollektiva fick ett lugn faktiskt. Sen har det här med Jesus korsfästelse och det är ju så, på den tiden fanns ju inte så mycket media, absolut inga sociala medier, utan det var ju word of mouth som gällde. Men man kan säga att ganska mycket av det som skedde rent religiöst och andligt skedde mycket i de här delarna av världen. Och när det här hände då med Jesus så spriddes den här energin över hela världen med döden och korsfästelsen. Och det är ju någonting också som har etsat sig fast. Det finns ju i Bibeln, det finns ju väldigt mycket skrift. Så att även fast vi inte så många människor var med just i den händelsen så har ju det här skrivits om och om igen, så det har blivit en kollektiv rädsla. Och man kan säga att den här kollektiva rädslan är jättemycket som styr människor i hela världen också i religion, och då kan man ju till exempel använda det i religionen för att göra människor rädda vad som har skett. Så att det har mycket mycket större påverkan än vad jag i alla fall förstod med mitt medvetande. Sen är det också så att när vi är med om liknande händelser idag så kommer det aktiveras med dessa celler inom oss. Säg nu till exempel att det händer någonting och när det här händer, whoop, kommer de här sakerna upp. Och det är för att vi har väldigt mycket av rädsla i oss. Och det här har vi i oss redan sedan vi skapades från första början, när vi var i skogen och kunde jagas av djur och allting. Då hade vi de här rädslorna i oss. Det finns verkligen i vårt DNA och också uppe i vår hjärna. Så när det här hände, pang, så kör det igång. Så det är en lång, lång, lång tid under tusentals år som det här formats på olika sätt, olika människor. Men när det kommer upp så kommer det verkligen påverka oss. Och det märker vi i dessa tider. Ni som är högkänsliga, ni som är gamla själar, empaters, starseeds, är ofta väldigt, väldigt känsliga för olika typer av frekvenser. Och då känner man ofta av det här kollektiva än mer än kanske andra människor och vad man är medveten om. Det första är att man är inte alltid medveten att man är högkänslig eller starseed i gammal själ en part. Och när du kommer på det så kan du också ta ett tag innan du förstår verkligen hur det här fungerar. Så högkänsligheten är som du är som en mottagare, en radiomottagare. Och du kan känna av det här, vad som har skett. Egentligen allt som har skett överallt i alla tider. Och då förstår du att när det kommer in stor kollektiv påverkan från tidigare liv men också detta liv, så självklart kommer det påverka hela din energikropp och hur du ser på saker. Det förstärker också saker du har inom dig själv. Så säg till exempel du har rädsla för någonting i livet och så kommer det här kollektiva in och du har den här grundrädslan i dig själv. Då förstärker det jättemycket och därför är det tider idag för högkänsliga som är väldigt utmanande. Men när man vänder på det här så kommer högkänsligheten utvecklas till den här kollektiva uppstigningen, andlig uppstigningen som är helt fantastisk. Precis. Och egentligen så är det ju väldigt
fascinerande och väldigt spännande. Och det är inte bara så att vi plockar upp rädslor ur det här, utan det är också där vi hämtar väldigt mycket om information. Vi kan hämta också information som har tagits fram eller som finns tillgänglig, så vi kan helt enkelt tanka ner väldigt mycket så positiva saker, och vi kan tanka ner och hämta ner känslor av glädje, kärlek och vad det än är. Så att det här är ju en helhet av allting egentligen som finns tillgängligt för oss här och nu. Så ju mer vi ändras här på jorden, desto mer annorlunda kommer det här molnet se ut helt enkelt. Mm. Så vi har vårt kollektiva medvetande, och det innebär ju också, som Hans var inne lite på, att vi plockar upp saker från kollektiva minnen. Så därför kan det vara så att vi kan, om vi gör en regression eller om vi jobbar med saker och hämtar information från tidigare liv, då kan det vara så att vi plockar upp händelser som har skett ur det kollektiva minnet, som har kanske att göra med exempelvis Jesus, säger vi. Så man kanske får upp Jesus, eller man kanske får upp någon annan händelse, man kan kanske få upp Titanic, säger vi, den här båten som sjönk, eller fartyg. Det har det visat sig att väldigt många kan få information om samma saker, att man kanske har varit med om vissa saker. Och det kan vara så att du har varit med om det, men i och med att vi plockar upp det här kollektiva, så kan det vara så att någon i din närhet har varit med om det, eller att vi helt enkelt bara plockar upp det här kollektiva minnet som finns där. Och det spelar egentligen inte jättestor roll alltid exakt om det är du som har varit med om det eller din granne, därför att det ändå, det kommer ju upp av en anledning, och det finns ju ändå där så att vi ska kunna lära oss någonting av det och omvandla och läka. Så så mycket av det som vi plockar upp idag när det gäller kollektiva rädslor handlar just mycket om det här med liv och död, existentiella frågor. Det är mycket det som cirkulerar just nu, och tittar man på nyheterna, eller även om man inte tittar på nyheterna, så är de flesta medvetna om att det pågår saker i världen. Ukraina, innan var det covid. Och det som om man tittar lite mer i helhet på vad båda de här fenomenen skapar i människor, så är det just att man skapar rädslor som är kopplat med liv och död. Det här med att det ska hända någonting som gör att man faktiskt inte överlever. Man kanske blir sjuk, man kanske dör, det kanske blir krig, man kanske dör. Det är väldigt kopplat till just det här med fysisk överlevnad. Och det är inte heller någon slump att det är just de här sakerna som sprids väldigt mycket på media. För att det har alltid varit ett sätt i samhället att på något sätt styra människor, omedvetet eller medvetet, att styra människor genom rädsla. För att när människor är i rädsla, så har man också kontroll över människor. Och tittar man hur det har sett ut bakåt, så har det varit mycket styrning genom kanske exempelvis kyrkan. Det har varit styrning genom olika samhälls, olika typer av aktiviteter. Och det som har varit en röd tråd här har varit just att okej, nu ska vi styra ett folk, vi ska styra ett land, hur ska vi hålla ihop den här klumpen med människor så att alla lever inom samma ramar? Det kan man inte göra om alla går sin egen väg och lever fritt, utan för att ha kontroll och kunna ha det här samhället som man vill ha det, så behöver man skapa någon form av struktur, och då skapas det mycket genom kontroll, och kontroll skapas mycket genom just rädsla. Så det är som sagt, det är därför vi ser också mycket av det här som hela tiden rapporteras om olika saker i världen. På tv så är det mestadels rädslobaserade saker vi ser på tv. Det är inte så att vi ser att den här veckan har vi byggt upp 3 nya barnhem i Tanzania, utan det är 3 personer skjutna i Angered. Det är det vi ser i media. Så det är väldigt mycket skapat genom att ha kontroll, och det väcker upp den här rädslan hela tiden i människor, att man ska hela tiden vara på sin vakt, man ska vara rädd, man ska hela tiden känna att det kan hända någonting som tar ifrån ens trygghet. Så därför så gäller det bara att liksom passa in, göra det man ska, göra sin plikt och så vidare. Nu är det ju väldigt många som vaknar upp ifrån detta och som börjar agera väldigt annorlunda, vilket är helt fantastiskt. Och som sagt, det hänger mycket ihop med det här som Hans var inne på, med Jesus korsfästelse, andra världskriget. Det kan även vara andra händelser, stora kollektiva händelser som har bidragit till en väldigt rädslobaserad sammansatt energi. Så det är liknande saker som utspelar sig idag. Så det är bra att vara medveten om att de rädslorna vi känner många gånger inte är våra egna rädslor. Och det kanske är svårt ibland att tänka att ja, men kan det här kollektiva verkligen påverka mig så mycket, speciellt om jag inte tittar på tv kanske. Men
Det är ju så att vi är ju egentligen alla sammankopplade hela tiden. Det finns ju egentligen ingen fast gräns mellan mig och dig eller mellan mig och er som tittar, utan allting är energi som interagerar med varandra och som går in i varandra hela tiden. Så vi kommer plocka upp saker från det här kollektiva medvetandet och från andra hela tiden. Och därför är det så bra att vara medveten om det, så att vi verkligen förstår att det inte bara är våra egna känslor, utan det kan komma in saker utifrån och det är en helhet. Ja, och det var också som sagt förr i tiden, då kanske man styrdes lokalt av sin lokala präst. Man hade en präst i socken där man bodde. Idag med sociala medier och nyheter så är det så, då ser man det här som ett lokalt styre. Så då kommer länder ihop och organisationer för att titta på hur kan vi göra för att hålla de här grupperna i schack så att de inte går sin egen väg. Och ni som är högkänsliga, ni som är stars, ni som är en part av gamla själar. Man ska kunna säga ungefär 20% av alla människor är det på jorden. Och den här gruppen, det är en grupp som oftast auktoriteter anser som svårhanterliga. För de går bara inte in och nu har vi en kollektiv sanning, nu följer vi den här kollektiva sanningen. Utan den här gruppen säger, hallå, jag känner mig inte bekväm i den här vibrationen. Jag känner att jag måste gå min egen väg. Och därför är det så mycket påverkan just på den här gruppen. Så de brukar gå lite motströms. Och är du en sån person som går motströms, uppfattar du inte som något negativt. Du uppfattar som något positivt att du faktiskt kan göra en förändring. För du kan hjälpa andra människor som kanske sitter mer fast i det här kollektivet. Att faktiskt hjälpa dem att ta sig ur det. Och förstå att vi alla människor faktiskt har en rätt att vara fria. Precis som vi är och göra precis vad vi vill med livet. Som sagt, högkänsliga personer är extremt känsliga för det som pågår runt omkring oss. Men det är inte bara det som sker på jorden, utan även saker som sker på andra platser, galaxer, universum. Och det beror på att allt hänger ihop, som Martina sa, att allt är kopplat. Så vi är ju kopplade energimässigt, men vi är också kopplade med grannen. Och grannen är kopplad med alla i Sverige, och alla i Sverige är kopplade med resten av världen. Och allting är kopplat. Och det innebär att ske en förändring någonstans, även i ett annat universum, så kommer det även påverka oss på det här sättet. Så när vi har ett krig här på jorden, så påverkar det självklart energier i andra universum. Så vi kan tycka, nej men det är inte viktigt, men allting är kopplat. Så vi har liksom ett, i individen och vad vi än gör, så har vi ett ansvar att göra det absolut bästa för att vara i den här sanningen, att vi på något sätt skapar balans och kärlek. För det är grundgrejen att skapa balans och kärlek och inte ha det här lågfrekventa. Och just nu får vi information om att det är mycket aktivitet på plejaderna. Och där finns det någon mörk energi, någon grupp som håller på att försöka komma åt själsliga insikter. Det är ju så, starseeds från olika planeter har ju olika insikter och olika förmågor. Och då är det så att ibland så vill någon annan ta del av det här och begränsa den gruppen så att man kan använda det här för andra skäl än de positiva. Och just det så uppmärksammar vi just nu. Så att är ni från de här stjärngrupperna eller någonting, kanske ni känner något speciellt just nu, att det är lite utmanande. Det här kommer ju självklart att lösa sig. Det är enorm kraft i alla de här planeterna. Men bara vara medveten om det. Och det är så här att alla påverkas av detta. Men det är de här känsliga. Det är känslospröten ut och så bara, oh, vad är det som händer? Uppfattas ofta som lite märkliga i samhället. Varför är hon så konstig? Men känslospröten är det som gör att vi verkligen kan se vad som är rätt eller fel. Så det finns någonting med du vet, medvetenhet, det kan vara etik eller vad det än är. Att man känner det här. Man vet inom sig som högkänslig, det här känns rätt, det här ska jag göra, det här känns inte rätt, det ska jag inte göra. Så att, men alla känner inte på samma sätt. Så om du tror att alla kanske känner det här enorma, tunga som du upplever, så kanske det inte är så. Men det finns ofta, just i de här högkänsliga, så finns det här medvetandet, men också en enorm dragning att vilja göra en förändring i det här. Mm.
Absolut. Och vad kan man då göra med allt det här? Det är nästa fråga. Ja. Det första är ju att vi bara verkligen vill medvetande göra er om det här. Att det pågår och att vi tar upp mycket runt omkring oss. Mm. Och vi har själva varit medvetna om det. Men jag tror att vi kanske har underskattat det lite förut också. Mm. Hur mycket vi faktiskt känner av. Så många kanske är med i en uppstigningsprocess nu och vi kanske upplever olika uppstigningssymptom. Det kanske kommer upp mycket rädslor och exempel på rädslor som kan komma nu som är kopplat mycket med det kollektiva, det är just det här med katastrofkänsla, att det ska hända någonting, lite den här överlevnadsrädslan, säkerhet för sin fysiska överlevnad eller rädsla för sin psykiska överlevnad. Mm. Så mycket sådana här rädslor som är kopplat just med överlevnad. Och det kan också komma mycket panik eller inre kaos som är kopplat med den här paniken och kaoset som finns ute i världen idag. Så bara vara medveten om det och vara otroligt ödmjuk mot dig själv och även mot andra som kämpar mycket just nu med sina saker, sina rädslor. Det är väldigt många nu som har det väldigt tufft och som upplever väldigt, väldigt mycket saker på en gång. Och den andra saken vi vill lyfta fram är att det som är så fantastiskt med detta är just att vi alla har möjlighet att påverka det här kollektiva medvetandet hela tiden och att vi kan hjälpa till att utveckla det och få det att lyfta och öppnas upp mer genom hur vi ser på saker och hur vi väljer att tro. Så väljer du att verkligen gå in i en tro på någonting, att du exempelvis kan läka dig själv, ju mer du går in i den här tron och verkligen du vet inom dig att jag kan läka mig själv, det sprider så mycket av den här positiva energin och det gör att den här energin fångas upp av det kollektiva medvetandet. Och ju fler som börjar tänka så här, desto större förändringar kommer det ske och ju fler personer kommer kunna gå in och läka sig själva. Så att allting du gör skapar en jättestor förändring, så det vill vi verkligen uppmärksamma er på. Så ingenting är förgäves och varenda handling, tanke och känsla bidrar med energi. Och bli inte rädd nu om du tänker att du är lite negativ ibland eller att du känner att du måste vara positiv hela tiden. Det handlar inte alls om det, utan bara vara medveten om det. Det är helt okej att känna allting och ha rädslor, så det är inte det att vi ska undvika rädslorna, men vara medveten om var det kan komma ifrån och vad kan man göra mer med rädslorna. Ja, vad kan jag? Var medveten om att rädslorna bara är energi, så att det är en väldigt lågfrekvent energi, och det vill säga att det är en energi som har en väldigt låg vibration. Och det är väl så att allting har en låg vibration. Där finns också känsla av skuld och skam och ilska, vad den är. Lågfrekvent, och känner väldigt många omkring dig det, så kommer du också uppleva det. Du vet själv om du går in i ett rum, om du är högkänslig och går in i ett rum där många är väldigt arga, så kommer du känna av det här. Det är samma sak här, väldigt mycket rädsla i samhället, lågfrekvent, och du kommer känna av det här. Så att men var medveten om att rädslorna är, det är energi som sagt, allting är bara energi, och energi är ofarligt, det kan omvandlas till olika former, man kan omvandla lågfrekvent till högfrekvent. Så det går alltid att omvandla vad det än är, och oavsett om du möter din rädsla individuellt eller kollektivt, så våga känna in den och våga urskilja vad det är. Så att om du känner så här obehag, jag är jätterädd, det är svårt ibland med intuitionen eller bara medvetenheten att är det här mitt eller kollektiva. Du kan, om du verkligen är väldigt, väldigt inkännande, kan du kanske avgöra det. Men det behöver inte alltid göra, utan du kan bara känna att jag är rädd. Tillåt dig känna rädslan. Det här är bara energi. Upplev rädslan. Tillåt dig vara kvar i rädslan tills den börjar ebba ut. Och när den börjar ebba ut, så säger jag omvandlar denna lågfrekventa energi till högfrekventa energi med kärlek och trygghet. Så då gör att man urskiljer på något sätt, man vet att det finns där, och sen medveten om att det är lågfrekvent energi, så omvandlar man det till högfrekvent energi, så blir det här väldigt bra. Och när du lättar på det här, omvandlar du det här inte bara för dig själv, också för andra människor. Så det innebär, gör jag en omvandling, så kommer jag på Martina, gör Martina en omvandling, kommer hjälpa en annan person och mig också. Och alla ni som är ljusarbetade ute, gör ni en omvandling? Ni kan tycka så här, men jag gör inte så mycket, men är det viktigt vad jag gör? Men gör du en omvandling i dig själv, att du går igenom en rädsla och tar tag i olika saker i livet, och kanske medveten gör de här rädslorna kollektivt som är nu, gör du det och sen gör
15-20% av befolkningen övrigt i hela världen, så talar vi om miljarder människor som gör det. Och då kommer det här ändras, så kommer den här vibrationen bli den här lågfrekventa kollektiv vi har nu, kommer gå till högfrekvent, och sen så kommer det här växla kanske lite fram och tillbaks. Men vi är i en total andlig uppstigning som är väldigt, väldigt positiv. Så det här är liksom bara lite smolk i bägaren, kan man säga. Mm. Ja. Precis. Mm. Och vi har två saker kvar, och det ena är att vi vill säga att om ni vill vara med på vår distanshealing, så är det nu på torsdag, där vi jobbar just med att omvandla mycket, väldigt mycket av den här kollektiva rädslan. Så ta gärna en titt i så fall i kommentarsfältet. Och så tänkte vi avsluta med bara lite kort healing här nu. Ja. Där vi bara går in och omvandlar tung energi, rädslor, det kan vara individuella rädslor eller kollektiva rädslor. Så ta någon minut bara, så bara landa lite i... Jag stänger mina ögon. Bara landa i energin och ta några djupa andetag. Så ber vi Arkängel Mikael och de högre guiderna att gå in och rensa i ditt energisystem. Att ta bort rädslor, kollektiva rädslor som du har plockat upp. Och bara vet om att de här rädslorna bara sköljer genom din kropp och bara försvinner iväg. Och fångas upp av ljuset och guiderna. Och tillåt dig själv att må bra, slappna av, koppla av. Oavsett vad som händer runt omkring dig på jorden, så bara tillåt dig själv att landa. Känna dig trygg, lugn, harmonisk och även glad. Också gör en uppgradering av de högre ljusguiderna. Så att det blir en uppgradering, klara av det här kollektiva. Så att vi hanterar det här på allra bästa sätt, så att den här omvandlingen blir lättare från det lågfrekventa till högfrekventa. Och sen gör vi också uppgradering i vårt högre jag, så att vi får de insikter vi behöver för att kunna hantera det här på allra bästa sätt. Bara omvandla mer, gå in mer i kärlek i allihopa, i oss själva, till oss själva framförallt, men också med varandra. Och vi ser det här som en kollektiv sak att lösa, att vi får en högfrekvent energi över hela världen. Och om inte myndigheter och media gör det, så gör vi det tillsammans som människor. Tillsammans är vi stark när varje individ gör det vi ska. Och så skickar vi extra healing till alla som vi vet som kämpar i nöd. Och verkligen får den här kraften att verkligen klara av och stå upp för sig själv, vad ni behöver göra. Vi skickar obegränsat kärlek till er, såklart till alla andra också, men just den här gruppen, och om det är någon som är väldigt utsatt. Vi är väldigt glada över att ni har hängt med ända hit på slutet. Och som sagt, vill ni ha mer healing eller känna att ni vill jobba med det här, så var väldigt gärna med på torsdag. Det brukar vara en fin stund och det är helt på distans. Ja, så bara säga också, vi har satt igång, vi kommer ha i kommentarsfältet, vi har satt igång ett vi har haft ett nyhetsbrev hela tiden, men nu har vi gått in aktivt, så att ni kan titta i kommentarsfältet, så kommer det finnas en gratis gåva, eller två gåvor. Det är en e-bok och en ljudfil med en daglig clearing. Och den får ni gratis då när ni går med i det här nyhetsbrevet. Så kommer man stå där nere och som sagt, ju mer människor vi kan nå, så kommer vi kunna hjälpa mer människor. Så det är också väldigt viktigt på den här resan. Och skriv gärna i kommentarsfältet om det här ämnet.
Vi kommer också börja skriva också en del i något som heter community. Mm, precis. Och community är kopplat med det här, så håll ögonen öppna efter det här med community med YouTube. Precis, och vi kommer även ha någon dag där i, ja, jag vet inte exakt hur ofta, men vi kommer ha ett forum där som ni kan ställa frågor. Så vi kommer ta någon timme i veckan där vi aktivt liksom svarar på frågor, och skriv gärna där om det är någonting mer som ni önskar och så vidare. Så, men ta en titt på det, community, det finns här på kanalen. Så, Yes. Jag kommer öka nu det här lågfrekventa till det högfrekventa. Och på ett sätt kan jag göra det. Det är kärleken till mig själv. Men jag vill också visa kärleken till min tvilling själv. Så jag kommer kyssa henne. Och säga att jag älskar dig jättemycket. Mm. Jag älskar dig. Och vi tycker ni är helt fantastiska. Yes. Och vi ses snart igen. Ha det så bra. Hej då.